orsaken till att du fick ringa Jocke. Du, jag ringer inte en gång till. Du kan glömma det. Men schyssta, Hanna, kom igen bara en gång till. Men schyssta, då. Aldrig i livet. Men schyssta, Hanna. Kolla, Hanna, här är Jens. Snälla, håll käften om det här, okej? Okay? Lova. Självklart. Hon vill att jag ska ringa sig bara till. Måste kila. Kompis. Vadå, vill du ha hennes telefonnummer? Nej. Kul att vi sitter här, visst är det? Ja, faktiskt. Hörru, Hanna, jag skulle vilja be dig om en tjänst. Angående redaktionen. Du, ärligt talat så skulle inte det förvåna mig. Jag är så rädd. Du kommer säkert inte kunna gå ut på flera veckor. Hörru, det är så här. Du har ett problem med våran källa på polisen. Det är nämligen så att när det hettar till, då är de inte så hjälpsamma. Jaha, och vad ska jag göra åt det? Jo, tanken är så här. Du ringer till polisen och tipsar dem om att den eventuella mördaren har skickat en insändare till vår redaktion. Va? Jo, det är enkelt. Du behöver inte ens prata med polisen. Du ringer bara till deras dator, alltså deras huvuddator, och tipsar. Sen ringer jag och kollar ifall de har fått in några tips. De bekräftar och då har vi ett fantastiskt löp. Det här är bara ett säkert sätt för dig att få mig upp för redaktionen. Nej, det är absolut ingen fara. Jag har gjort det förut. Och förra gången vi gjorde det så visste polisen till och med om att vi ringde från redaktionen. Det spelar absolut ingen roll. Jag menar, du är ju praktikant. Du är helt anonym för dem. Inte så länge till om jag går med på det här, eller hur? Det är inte så jag menade. Jag menar bara att det är jätteenkelt. Tror du verkligen att den här killen som ringde till mig är en mördare? Det skulle mycket väl kunna vara. Ja, visst. Han skriver in till redaktionen. Sen så ringer han. Kanske. Och så spelar det egentligen ingen roll. Inte så länge man har en källa. Framförallt inte när killen sitter häktad. Jens. Ja. Ja, vänta, jag hör inte. Vänta ett ögonblick. Ja. Ja, ja. Jag kommer. Nej, ensam. Direkt. Men vad det? Vem pratar du med? Strunta i det. Men säg vem du pratar med. Hörru, du fick chansen att göra det på mitt sätt. Du insisterar om att göra det på ditt sätt. Gör det på ditt sätt. Kom igen, jag assisterar dig, Jens. Kom igen. Vem pratar du med? Marcus, tjena. Ja, det är dags. Hörru, det här är Hanna för redaktionen. En jävligt trevlig tjej. Hanna, Marcus, Marcus, Hanna. Kör, annars tar jag en annan taxi, okej? Okay? Följ efter taxin som stod här framför dig. Men nu får du fan lägga av. Men jag menar allvar, det är viktigt. Vi ska till polishuset, det är bråttom. För du ut ikväll då? Tror du skulle jobba imorgon? Kom du in i lägenheten sen? Kom det en lås med? Mm. Vad är det? Är du arg för att jag klappar till det? Vad är det då? Är du sur? Nej. Okej. Varför sitter du helt tyst då? Varför kan du inte säga något? Men vad ska jag säga? Ja, jag vet inte. Vem var du ute med? Ingen. Ljug inte! Såg ju för fan att du stod i dörren med Jens. Vad frågar du om du vet? Därför att du säger ju ingenting. Var det honom du stod och väntade på förut idag också? Men kan du ta det lugnt? Sakta ner! Du ska inte höger där. Nu är du dum i huvudet. Hur fan sjunker huvudet? Sakta ner! Kör inte kanten.
frågar bara. Kör inte kanten. Stanna. Du, jag tror inte att vi ska ses på ett tag.